Hej! Sommaren avseende covid-19 har varit långt bättre än vi befarade. Vi har haft relativt få fall, men som smittskyddsläkare så ser jag nu att vi går in i en ny fas i länet. Och under hösten, under våren och kanske under en lång tid framöver så kommer vi ha lokala utbrott där smitta poppar upp. Och som tidigare så gäller ju uppmaningen till alla att stanna hemma om du är sjuk och har symptom. Men det är också väldigt viktigt att du provtar dig så att vi hittar de som har covid-19. Och det gör du genom att logga in på 1177.se och beställa provtagning. Nu när vi återsamlas på arbetsplatserna efter semestern så är det också så att vi vidgar vårt kontaktnät. Och då finns det också en risk för att smitta sprids. Om man är smittsam och träffar många så har man ju också en större risk för att smitta många andra. Och det här är väldigt viktigt att tänka på. Så en uppmaning för mig är också att försöka begränsa ditt kontaktnät om det är möjligt. Framförallt under de närmaste veckorna. I vårt län så har vi en väldigt ambitiös smittspårning gällande covid-19. Vi smittspårar alla fall. Och vi har också en nystartad enhet, en smittspårningsenhet. Som gräver djupare i de fall där det behövs extra insatser. Och det är så att varje smittspårning är unik och vi arbetar också efter nationella riktlinjer där vi får stöd i hur omfattande en smittspårning blir. Vi ser också att många misstolkar provtagning som smittspårning. Provtagning är i själva verket ett av många verktyg som vi har i smittspårning. Så sammanfattningsvis, var uppmärksam på symptom, stanna hemma, provta dig och försök också att begränsa ditt kontaktnät särskilt under de närmaste veckorna. Hej då!